mitt fokus här nere i Almedalen är att prata om den lärarbrist som vi har i svenska skolan. I skolan som helhet, även i Dalarna och i Borlänge. Och dessutom då, komplettera det med vad vi faktiskt gör nu i Dalarna för att försöka jobba med den utmaningen vi har. Det har varit otroligt givande och en bra dialog utifrån alla de parter som behöver vara med för att hitta en lösning på lärarbristen. Det finns naturligtvis en stor poäng att vara här när alla andra är här. Så att det, bara i den effektivitet som man faktiskt når genom att ha de här mötena snabbt är väldigt bra. Och i slutändan så är jag ju övertygad om att det är bra för Borlängebon. Att vi sätter viktiga frågor på dagordningen och att vi påverkar de som beslutar på alla nivåer.